Hej och välkomna tillbaka. Vi fortsätter jobbet med säkerhetsanalyser och har kommit fram till vad ska då en säkerhetsanalys innehålla. Vi fortsätter att prata om våran kära säkerhetsanalys. Sådär, vad är då en säkerhetsanalys? Vi har ju redan varit inne och tuggat lite grann om det. Vi tittar på vad är det för hot man har? Hur hanterar vi hoten och hur ska vi redovisa i den här, hur redovisar helt enkelt den här säkerhetsanalysen? Det finns många argument såklart att beakta när vi pratar om säkerhetsanalyser och det finns ju många olika hot som vi har tagit reda på och lite grann uppgiften här är att berätta och visa på hur vi har tagit hand om de här orden. Det finns ju såklart när man har gjort en säkerhetsanalys några frågor man skulle kunna ställa sig. Exempelvis, har vi tänkt på allt? Det är en fråga som man väldigt sällan kan få svar på av förklaring och anledningar. När jag tänker på saker som kan gå fel så finns det ju naturligtvis en hel del saker som jag inte har tänkt på. Saker som faktiskt händer, saker som är helt enkelt oförutsedda. En stor del av säkerhetsanalysen handlar ju om att tänka på vad kan inte hända liksom. Eh, att göra en tillräckligt bred analys av situationen så att man till exempel får med de här osannolika sakerna. Ett träd ramlar över en viktig server eller en ekorre äter upp nätverksladden in till eh, företaget att kunna ta med de här mer eller mindre omöjliga sakerna. Då har vi gjort en tillräckligt bred analys så det är en sak att tänka på. Eh, dessutom har vi gått djupt nog i säkerhetsanalysen. Eh, jag kommer inte på något riktigt bra exempel men ja ni förstår själva. Dels att vill vi ha bredden på säkerhetsanalysen och kunna tänka igenom så många olika saker som kan tänkas hända som möjligt. Och dessutom vill vi gå lite på djupet på de här olika sakerna. Hur brett och hur djupt som vi väljer att gå igenom beror sig naturligtvis på de ekonomiska ramar som vi har att följa helt enkelt. Vi kanske inte behöver lägga tiotals år på vårat säkerhetsanalys. Företaget kanske har något annat att göra under tiden så att säga. Så vi har alltid vissa ekonomiska ramar att röra oss inom så att säga. Så inom de här ekonomiska ramarna, vad är det för saker som vi skulle kunna tänkas ta hänsyn till? <hör> Det finns några varianter av säkerhetsanalyser som jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på. Det är olika typer av säkerhetsanalyser. Jag kommer att förklara dem lite mer i detalj alldeles strax här. Vi har deterministiska säkerhetsanalyser. Deterministiska säkerhetsanalyser hanterar begrepp som vad händer om. De har deterministiska krav och så vidare. Vi återkommer till det där alldeles strax här. Vi har probabilistiska säkerhetsanalyser. Det är att vara medveten om att ett system är inte perfekt och det kommer att gå fel. Eh, alla system är inte perfekta eller det finns nästan inga system som är perfekta så ett system kommer att fallera. Eh, en probabilistisk säkerhetsanalys går ut på att känna till hur sannolikheten är för att olika fel ska kunna uppträda och hur lätt det är att upptäcka de här felerna och att ha en plan för hur vi åtgärdar de här felerna. Probabilistisk säkerhetsanalys för det. De har även probabilistiska säkerhetskrav på sig. Eh, till exempel att det ska vara osannolikt nog att det här och det här ska inträffa. <laughs> fel kommer att hända. Vår säkerhetsanalys kommer att behöva jobba och vårt jobb är att se till att ha en plan för vad vi gör i de situationerna som saker och ting faktiskt går fel. Det kan vi då göra med hjälp av att ha sannolikheter för vad som skulle kunna tänkas hända och att vi har färdiga planer, färdiga händelsekedjor som vi sätter i verket när saker och ting går fel. Om vi tänker oss att vi har olika tillstånd och de här tillstånden är de tillstånd som vi analyserar så Gäller det att sätta upp vilka tillstånd som ett system kan tänkas bestå av? Vi kanske har normal drift i något tillstånd. Uppstart av ett system. Nedstängning av ett system är ett tillstånd. Snabb uppstart eller snabb avstängning av ett system. Ni vet strömmen kan ju gå vilket leder till en snabb avstängning och vi kan på ett mer, vad ska man säga, humanistiskt sätt välja att plocka ner sak efter sak efter sak efter sak för att på ett sådant sätt ta ner ett system på ett mer kontrollerat sätt. Att ha olika typer utav driftstörningar definierade. Säg att vi... Säg att vi helt enkelt gör som så att vi skapar öar av våra tillstånd. Vi kallar våra tillstånd för olika öar. Och en ö kan heta normal drift, en ö kan heta snabbavstängning, någon kan heta snäll avstängning och så vidare och så vidare. Att vi försöker identifiera så många tillstånd som möjligt av vårt system eller organisation. Ett, ett ytterligare exempel på system och organisation organisationstillstånd skulle kunna tänkas vara att tjänsten A fungerar felfritt och tjänsten B inte fungerar. Strömmen har gått till tjänsten C. Det kan ju vara ett tillstånd. Så vi tänker att vi bygger tillstånd och analyserar de här olika tillstånden som ett system kan befinna sig. Är det färdigt så bygger vi liksom broar mellan de här öarna. De här broarna får då representera övergången ifrån ett tillstånd till ett annat tillstånd. Så vi ser till att ha planer för vad som händer, dels i de olika öarna, de olika tillstånden, och dels se till att övergången mellan tillstånd, att övergångarna sker på ett säkert sätt så att säga, att man inte faller ner från en ö som man befinner sig på eller att övergången mellan tillstånd, att vi när vi färdas på vägarna på broarna över de här eller mellan de här öarna, att vi inte ramlar av bron på vägen så att säga. Att vi har definierade öar och definierade broar och att vi på ett, på ett genomtänkt sätt, jag ska inte säga säkert sätt, att vi på ett genomtänkt sätt kan ta oss mellan öarna med hjälp av broarna. Vi har skapat oss en miljö där vi har ett visst antal tillstånd och vi kan ta oss mellan de här tillstånden på ett bra sätt, på ett sätt som vi är väl medvetna om precis hur det fungerar så att säga. Så de tillstånden ser vi till att analysera. <tryck> Sådär. Eh, osäkerhet är en naturlig del av allt säkerhetsarbete. Eh, om vi har väl definierat våra risker så har vi ännu fler källor till osäkerhet. Vi har naturliga variationer i allting som påverkar det här. Vi kan ha komponenter som går sönder. Låt oss säga att en, ja ska vi inte ta musen igen, vi hade ju musen nyss. Låt oss säga att en hårddisk fallerar. Omgivningen kan ha inverkan. Det kan vara verkliga belastningar på ett system. Kanske är det fruktansvärt mycket trafik just nu. Eh, saker och ting kan ändra sig. Det kan vara konstruktionsfel av det ena och det andra. Det kan vara handhavande fel. Eh, en administratör kanske skriver ett kommando som man inte borde ha skrivit sig. Saker och ting kan helt enkelt gå fel. Eh, yttre påverkan av olika slag. Kanske ramlar ett träd ner över någonting som, eh, som är väldigt viktigt. Det finns många saker som vi kan ta med. Många saker vad det gäller osäkerhet som vi kan faktiskt tänka igenom i förväg och inte minst så finns det saker som vi inte kan tänka igenom i förväg. Att känna till att det finns massvis med olika källor för osäkerhet och att ha en plan för hur vi hanterar så många ut som möjligt av de här. Ta en sån enkel detalj som väder till exempel. Det kan då innehålla väldigt många osäkerheter. Eh, i normalfallet så brukar vi tänka efter som så att det kan börja regna idag så jag tar med mig ett paraply. Men att ha det här i bakhuvudet tillhör definitivt en av sakerna som har med osäkerhet att göra. En av de här sakerna som vi bör ha tänkt igenom i förhand så att säga. Så hur gör man då för att hantera osäkerhet? För vi har ju kommit fram till att osäkerhet är en del av säkerhetsarbetet. Osäkerhet och att inte känna till saker och ting är en naturlig del av säkerhetsarbetet. Så hur gör vi då för att hantera saker som man inte vet om helt enkelt? Det finns en del tekniker vi kan använda där. Eh, säkerhetsmarginaler på saker och ting. Att dimensionera saker och ting för att till exempel verkligen tåla det. Om vi går in i en hiss och det står 1000 kilo på den så är den troligen testad att klara 3000 kilo. Vi har en säkerhetsmarginal helt enkelt. Står det max 1000 kilo på en hiss så betyder inte det att om du lägger in 1000 kilo och ett ägg så kommer saker och ting att gå sönder. Vi har en säkerhetsmarginal där på en hiss. Samma sak gäller det mesta vi gör. Att ha en säkerhetsmarginal på saker och ting. Att ha reservsystem, att ha backup-lösningar är jätteviktigt. Att ha reservsystem att vi har en off site till exempel att vi kanske har ett företag som har en, ett webbhotell till exempel och det här webbhotellet ligger på en viss plats att ha en backup-lösning, att ha ett annat webbhotell som vi kanske inte någonsin använder oss av men skulle saker och ting gå riktigt fel så har vi då en annan sajt där vi kan leverera våra produkter ifrån så att säga. Att ha den här Backup-lösningen Om en ekorre skulle äta upp nätverksladden till vårt webbhotell, vad gör vi då liksom? Att ha det här genomtänkt från början är en bra idé. Ett webbhotell kostar idag ja, några hundra kronor om året. Jag tror det är bland det billigaste du kan hitta. Det är väl en femtiolapp i månaden för ett webbhotell. Så att ha en backup-lösning vad det gäller webbsajten. Det kan vara en bra idé. I alla fall om du bedriver mycket av din verksamhet på just webbsajten. <laughs> Kvalitetskontroller av produkter är också naturligtvis en sak som vi bör ha i tanken. <laughs> Att ha en plan för vad som omfattas av den här osäkerheten och inte det är det också en grej. <kör> då? Eh, osäkerhet alltså, det, det betyder inte att man inte kan... Vad ska man säga? Osäkerheten betyder inte att man inte kan förutse framtiden exakt. Eh, tanken är snarare att man måste känna till att saker och ting kan gå fel och att man har så långt det är möjligt en plan för hur hanterar vi de här sakerna som normalt sett inte går att tänka efter i förhand. Vilka konsekvenser får det om det där som antagligen inte kan hända om det faktiskt händer. Att ha tänkt igenom så många felkällor som möjligt före vi sätter igång att bedriva verksamhet. Det låter som en plan tycker jag. Säkerhetsanalysen Att eh, komma underfund med vad som kan hända och hur skyddar vi oss mot det där. Hur gör vi för att skydda oss? Hur effektivt är skyddet och så vidare. Säkerhetsanalysen på det stora hela är egentligen en förteckning skulle man kunna säga. En förteckning av olika hot och olika åtgärder som man har valt att använda sig av för att skydda sig mot de här hoten. För att vara säker på om den här analysen är tillräckligt bra eller inte så behöver man granska den här säkerhetsanalysen i många olika led helt enkelt. I första led så kan man be kollegor till exempel att titta på det som man har kommit fram till, se så att det inte finns några uppenbara saker man har missat och sen i senare led så kan man ju låta någon oberoende granskare kika på det här. För att vara säker på att saker och ting är heltäckande i en säkerhetsanalys så kan det vara en plan att se till att man har dokumentation som är tillräckligt bra runt det hela säkerhetsarbetet som man har. Vi vill i den bästa av världar att en helt oberoende part om 20 år ska kunna ta min dokumentation och göra en säkerhetsanalys eller förbättra eller förfina eller lägga till eller ta bort saker och ting ifrån vår säkerhetsanalys. Vi vill ha den så pass väl dokumenterad att en tredje part om lång tid ska kunna fortsätta arbetet med den helt sonika. Sådär, vi pratade ju lite grann nyss om Deterministiska och Probabilistiska säkerhetsanalyser. Jag tänkte vi tar och fortsätter lite på det där och turen har kommit till Deterministiska säkerhetsanalyser. <hör> ett system kan vi kalla vara ett deterministiskt system om man med bra noggrannhet kan förutsäga framtida uppträdanden av det här systemet. Om vi har ett visst antal kända parametrar så säger vi att systemet är deterministiskt om vi med bra noggrannhet kan förutsäga vad som kommer att hända helt enkelt. Framför oss har vi en bra bild på ett biljardbord. Om vi vet precis hur bollarna ligger och precis hur den vita träffar det här så kan vi då säga att det här är ett deterministiskt system. Vi vet vad som kommer att hända därför att våran indata är tillräckligt bra. Om du tar en projektilbana som ett annat exempel. Vet vi bara vilken hastighet, riktning och vind och så vidare som gäller i en situation, så kan vi då med ganska bra sannolikhet förutsäga vilken projektilbana som kommer att hända. Ett deterministiskt system eh, handlar väldigt mycket om vad händer om problematiken så att säga. Vad händer om vi har något eh, strömavbrott? Vad händer om olika variabler börjar gå åt olika konstiga håll? Vad händer om vissa mätvärden går mot kritiska parametrar och så vidare? Eh, vad händer om det här systemet är dimensionerat för si mycket trafik och det kommer si mycket plus tio trafik så att säga? Att Säkerhetsanalysen är både bred och djup nog så att säga. Det är ett deterministiskt system. Eh, mycket. Deterministiska säkerhetsmodeller bygger på att eh, man måste ha eller man får inte och så vidare. Att göra en bedömning om det här gäller och om kraven är tillräckliga så att säga. Då har man ett deterministiskt system. Så en deterministiskt system handlar till stor del om att ha tillräckligt mycket, vad ska man säga, information från startpunkten för att kunna veta om vad som händer om, så att säga. Ett deterministiskt system. Vi studsar in på ett probabilistiskt system. Ett probabilistiskt system är mer vad händer om det där? Jo, om det där händer så det där. If this then that. <kör> Risken i en sån här, vi brukar kalla de här, proba, probabilistisk säkerhetsanalys, det är ett så långt ord, så vi brukar säga PSA-analys. PSA-analys är alltså en probabilistisk säkerhetsanalys. En PSA-analys definierar vi helt enkelt med allvarligheten av en oönskad konsekvens och hur ofta den här konsekvensen uppkommer. Så två grejer har vi i en PSA-analys. Konstigt ord det där, även om man förkortar det. Två saker har vi i en PSA-analys. Det är hur allvarligt är det om det händer och hur ofta kommer det att hända? PSA-analysen, den fokuserar snarare på hur ofta kommer det här att, att inträffa. Vi ritar upp så kallade felträd för att få ordning på det här och vi kommer att titta på hur ett felträd ser ut. Vad är sannolikheterna för att olika saker ska kunna tänkas hända? Vad är sannolikheten för att hoten ska realiseras och så vidare? If this, then that skulle vi kunna kommentera en PSA-analys som vi behöver beakta att vissa komponenter har olika livslängder exempelvis. En glödlampa kanske håller i 4000 timmar, ett lysrör i 10 000 timmar och så vidare. Men en probabilistisk oh, PSA-analys, en PSA-analys hanterar väldigt mycket andra faktorer, till exempel om det blir lite överspänning på elnätet eller om sådana saker inträffar. Det har att göra med en PSA-analys Så PSA-analysen fokuserar väldigt mycket på hur är frekvensen i att de här konstigheterna kan tänkas hända. Slutligen så en liten bild av ett felträd här. Eh, vi börjar uppifrån, en top-down approach på det hela och där uppifrån så definierar vi eh, vad är det här, vad ska man säga, vad är det värsta som kan hända liksom? Vad är det för sak som vi inte vill ska kunna inträffa? Och eh, vi kallar det för en top undesired event, event. Och utifrån den här top undesired event så vad är det för underliggande saker som går fel för att ge så att säga upphov till det här toppfelet. Och de här underliggande sakerna kan vi kalla för eh, Intermediate events och alla de här Intermediate events beror på i mångt och mycket på olika Basic events. Så Olika Basic events kan om de samverkar Låt oss säga mellan dem... Eh, där. Låt oss säga de här två. Om den ena är... Eh, mus har gått sönder. Och den andra är tangentbord har gått sönder. Och det här är en logiskt villkor som säger och... Om mus och tangentbord har gått sönder. Får vi den här Intermediate-eventen. Och den där intermediate adventen kanske har vi ett eller villkor om det där händer eller det där händer så ger det upphov till en top desired event. Eller top undesired event såklart. Så om de där två sakerna tillsammans inträffar så händer det här felet. Så vi bygger upp ett felträd och det här felträdet ser vi till innehåller alla de här tänkbara sakerna som kan gå fel. Och med det där. Så hoppas jag att ni har fått en liten koll på vad en säkerhetsanalys är och att ni har lite kläm på hur säkerhetsarbetet går till för att skapa sig en säkerhetsanalys. Jag tackar för uppmärksamheten och hoppas att era anteckningsblock är fyllda till spränggränsen. Sätt igång och vässa pennan och så tar vi och kör vidare och pratar om säkerhetsanalyser men det gör vi i nästa del. Tack för mig.